Hallå mina vänner, idag ska vi prata om läskigt dålig utbildning och vad som gör att någonting som är ganska trevligt en utbildningsdag kan bli en riktig skräckupplevelse. Och egentligen, merparten av det som gör utbildningen dåliga sker innan utbildningen ens har påbörjats. Det handlar om förberedelse och förarbete. Så förarbete, om vi börjar i den ändan, handlar om att man inte har tänkt innan man har byggt utbildningen. Varför har vi den här utbildningen i huvudtaget? Vad är kursmålen? Hur ska vi nå kursmålen? Vilka är målgruppen? Vad behöver målgruppen? Hur lär sig människor, vuxna i det här fallet då, som jag utbildar? Vad behöver vi tänka på? När vi inte tänker på det, då landar vi lätt i föreläsningstung infoutbildning, väldigt mycket envägskommunikation. Vi lägger fokus på faktaöverföring, det vill säga att det är någon som ska stå och berätta för dig hur det är. Och det i sig tenderar att bli dålig utbildning. Läskigt dålig blir den ju dessutom om man då har helt gräsliga slides som kanske är väldigt texttunga, som inte har några relevanta bilder eller som har bilder som är helt irrelevanta. Dålig förberedelse handlar väldigt mycket om din kursledare, alltså den personen som håller kursen. Så är kursen hyfsad så kan den fortfarande bli riktigt läskigt dålig med en dålig kursledare. Så en kursledare som inte har läst in sig på ämnet eller som inte kan ämnet i huvudtaget, bara det är ju läskigt. Men också bara en som inte är förberedd, utan som står och läser innantill, kanske läser direkt från PowerPointen, i värsta fall med ryggen mot gruppen. Skapar ju också läskigt dålig utbildning. I huvudtaget utbildning där det inte finns utrymme för dialog. Det finns ju också läskigt dåliga kursledare. Eller människor som inte har fått rätt verktyg kanske för att vara bra kursledare. Som inte förstår vikten av dialog och reflektion, och pauser och delaktighet och interaktivitet. Så att det kan ju också skapa otroligt läskiga utbildningar. Och jag har absolut varit med om att man har gått på en så kallad kurs och det har varit en person som har stått och läst med ryggen mot gruppen från sin PowerPoint. Och jag vill bara göra en sak väldigt tydligt. Om det enda du kommer säga är det som redan står på PowerPointen så behöver du inte göra en kurs, spela in det som en film, skicka ut den, spara alla tid och pengar. Okej, så enkla grejer då för att göra det bättre är ju helt enkelt att förbereda och att tänka igenom. Så att innan vi ens börjar bygga kursen så måste vi fundera på varför behöver vi en kurs? Hur vet vi att det är det här vi behöver? Analysera, är det faktiskt det här de inte kan eller är det en annan orsak om det är så att vi har någon slags resultat som vi saknar? Vi behöver också prata om och titta på vår målgrupp. Vad behöver de? Hur lär de sig? Hur motiverar vi dem? Vad kan vi göra för att få dem att känna att det här är användbart? Hur kan vi ge dem möjlighet att träna, tänka, reflektera, diskutera och tillämpa? Och sen som kursledare då? Du behöver vara närvarande, det vill säga din rygg ska inte vara mot gruppen. Utan du vill ha ditt ansikte mot gruppen och det handlar inte om dig, det handlar om gruppen. Så att hålla en föreläsning till exempel, det är inte ett bra sätt att förmedla information. Inte om du vill att de ska lära sig någonting eller förändra ett beteende eller börja tänka annorlunda. Det är väldigt bekvämt att hamna i föreläsarrollen för då har man klämt ur sig allt innehåll och så kan man säga check i rutan, jajamensan det gjorde vi. Men en bra utbildning väcker ju tankar och känslor och skapar förutsättningar för att göra saker annorlunda. Så att det är ju en bra utbildning. Jag hoppas att du med dessa enkla tips kan undvika att göra läskigt dålig utbildning och istället se till att göra riktigt, riktigt bra utbildning. För det är ju det vi vill ha och förtjänar.
Om du tyckte det här var kul, användbart, intressant eller underhållande på något vis, så får du jättegärna ge mig såna där tummar och trycka prenumerera så vi ses snart igen. Och dela jättegärna den här videon med dina vänner eller andra som du känner kanske håller läskigt dålig utbildning eller riskerar att hålla läskigt dålig utbildning eller leder folk som håller utbildning. Lämna gärna en kommentar och berätta om dina skräckupplevelser i klassrummet. Vad är den värsta utbildningen du har varit med om och vad var det som gjorde att det var så hemskt? Tills dess så kan jag väl bara säga